De har justerat den här hissen lite nu så att den är effektivare. Vi tar någon tur så ska ni få se. Där såg ni att den gick lite snabbare än vad den brukar. Vi öppnar dörren på någon. Såg ni, mycket effektivare. Förut var den här ganska oeffektiv och långsam vid levlingen. Men nu har som sagt justerat den. Det är bra. Det var runt 2013 som de gjorde någonting med den så hade den varit långsam. Men äntligen har de lyckats få tillbaka den. Eller 2012 kanske det var till och med någonting där runt omkring. Nu ska vi stanna på varje våning när vi åker upp, ska vi se, och så ska vi stanna på varje på vägen ner. Effektivt. Så samma procedur på vägen ner här. Snöar som fan. Fortsätter vi.
kan på vägen upp efter en cab ju. Standard 60-tals hiss. Nej, 70-tal menar jag. 76 är det. Inte en 60-tals hiss. Oj, nu tar vi en backcam. Till kameran där. That's it.